Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right off of some cold, cold water for you. And all the time may take us into different places, we'll still be patient with you. And I hope you know I won't let go. Rocking boat, I just wanna stay afloat. I'm on my own, and I hope someone's gonna take me home, somewhere I can rest my soul. I need to know you won't let go. I'll be your lifeline tonight. You won't let go. Coldwater! Varsågod, Fredrik! Cameron, man är ju väldigt, väldigt bortskämd när det gäller dig, för du har ju verkligen levererat på alla auditions ända fram tills nu. Jag måste säga att det här är första gången som jag känner lite viss besvikelse. Jag är van att bli berörd av dig. Och jag vet inte riktigt vad det är, om det är låten som är svårsjungen. Jag får en känsla av att många av de här Spotify-hitsen är väldigt svårsjungna live. Och jag känner att du kämpar lite med den här låten och det vinglar lite och lite småsurt här och där. Och det är inte van vid hos dig. Ja, så Cameron, när vi kommit så här långt i tävlingen är det ju viktigt att visa att din utvecklingskurva går uppåt. Och nu pekar den neråt med det här framträdandet. Men Cameron, vet du också vad, det som är ännu viktigare? Alltså, jag älskar att Justin är din idol. Jag älskar också Justin, men du måste hitta den artist du ska vara. Alltså det är en sak att inspireras av en annan artist. Precis. Men du kan inte vara det. Just kanske är det som är grejen. Jag håller med Nicky att du har gjort som du ska göra. Du har tittat på din favoritartist och lärt dig från dem. Men nu är det tid att hitta Cameron liksom och visa oss vem du är som, och hitta ditt röst i det. Och det jag tycker att när du rappar, då känner jag att du sitter i dig själv. Det känns väldigt, det street-elementet du kör, det känns som du lyser upp då. Så det kanske har någonting med att lägga in en rap i varje låt på något sätt. Så det blir en unik kombination.